tack, tack. Östen Warnerbring, jazzmusik och schlagersångare. Jag menar, vem minns inte låtar som den ena röd, den andra vit? Mambo Italiano. Minns du dem? Ja, det gör jag. De har jag på stenkaka. Var det taskigt sagt? Tyrolerhatten och plocka blommor alla de här. Ja. Vad som kanske inte många vet om Östen är det att han... att han har ett mycket gedigen bakgrund inom travsporten också. Både som hästägare och som uppfödare. Och det ska vi snacka om senare, då vi också ska tala om hur svenska kuskar och hästar bemöts utomlands och hur de behandlas. Dessutom lotto, stryk och måltips och mycket annat. Men framförallt, och nu över till våra favoriter, hästarna och Hans G. Lindskog och Thomas Nilsson. Dags för avdelning 1 i V75. Ja, nu börjar det gått folk. Jag hoppas ni har spänt fast säkerhetsbältena där hemma. Vi har hästarna i volten till den första V75-avdelningen. Min bisittare Thomas Nilsson är inte med mig i det här loppet och det har sin naturliga förklaring därför att han sitter här. Han kör nummer 3 Split Even här i den första avdelningen. En häst som just nu står i 11 gånger i odds. Skrällde här på Jägersro strax före nyår. Loppet är 1640 meter, drygt 1,5 varv med andra ord. Och favoriten heter Wire to Wire, har nummer 7. Den här hästen som hade kunnat ge en kille från Höllviken nästan 16 miljoner kronor på Åby för ett par veckor sedan. Startkommandon är igång. Och då är vi iväg och det börjar illa för Wire to Wire som slänger sig galopp då starten går. De övriga 11 är felfria från start. Wire to Wire har ställt sig, men som ni ser är han 10 meter bakom näst sista häst och då blir det tufft för honom. Den tidiga ledaren heter Stony Boy och har nummer 6. Den här hästen som skrällde senast i Örebro gav då 54 gånger, men idag andrahands favorit både på totalisatorn och på sträckandet. Nummer 6, Stony Boy i ledningen. Fram i spåren kommer nummer 5, Zico Mission med Lars-Ove Lundry, medan Thomas Nilsson får en perfekt position med sin Split Even. Så kallat andra par utvändigt, andra häst i andra spår. Vi har en öppning första 500 meterna på 1.17. En häst till på gång ut i spåren. Det är en jätterysare, 4 Sun of League, som har det jobbigt. Gulklädd kusk, Carl Sjögren, Närke. Så ser det ut när det återstår 900 meter av loppet. Stony Boy står i 3.60, 36 ord baka per sats. Abdia ser behaglig ut där framme. 4 Sun of League ut i spåren, men kommer att agera bromskloss tror jag. Vad har vi mer? Tredje par utvändigt, tredje häst i andra spår. Nummer 10, Drew Bane. Vad kan annars hända? Favoriten Wire to Wire. Sitter invändigt, väl inpackad, måste ha massor av tur här. Bakifrån försöker hästar, det är bland annat 2 Victor Leber som drar med sig 11 Falmos Ark. 500 meter kvar in i sista kurvan. 18 första varvet var det. Stony Boy nummer 6 har... nu i tredje spår nummer 2 Victor Leber, så är det galopp för 10 Drew Bane. Split Even försöker få lucka. Framellan hästar också 8 Svante vinner. Upploppsklockan har ringt, här kommer 6 Stony Boy med Mikael Andersson från Karlstad. Stony Boy kan vinna andra raka i V75. Victor Leber försöker nummer 2 ut i banan, men kommer inte att greja det. Ryggledaren då, vad kan den? Nummer 1 Fiona Fly, men hon får väl inte lucka, kan ingenting heller. Nej då, det är klart, kort för mål, seger här i V75s första avdelning för nummer 6 Stony Boy, Mikael J. Andersson. Andra raka V75-segen för den hästen. Här har ni då resultatet från V75s första avdelning. 6 Stony Boy vann före 2 Victor Leber och 1 Fiona Fly. Vinnaråtset 3,63, platserna 18, 31, 29. Vinnartiden 1,16,8 och andrahandsfavoriten Stony Boy såg till att utgångsvärdet blir 39 kronor. Intresset för V75 håller i sig. Omsättningen idag på Jägersro nästan 42 miljoner kronor. Ja, det är lite så här lagom inledning, men 3,5 gånger. Precis. Ja, precis. Vi är med, vi är med. Hur började det här med travet egentligen, Östen? Ja, det började faktiskt när jag var, egentligen började när jag var 3 år, för jag är född på Jägersrovägen. Ja, ja. Jag föll på Jägersrovägen. Ja. Där började jag min bana som musiker som 3-åring. Jag satt på ett staket här på Jägersrovägen 53 och spelade munspel. Va? Tjänade mina första svarta pengar där. 3 spel. Ja. Så att min far var polis då, han var vakt på Jägersrovägen. Det var därför jag följde med då. Va? Men sen dröjde det till 1967, tror jag det var. Ja. Då köpte jag en 2-åring som hette Flux i Sund. Den kommer jag ihåg, det är då precis. Då släppte vi iväg till
The Champion. The Champion. Birger Bengtsson naturligtvis. Det är ett namn för oss Malmöpågar, så är det ett namn med väldigt skimmer. Det är ju det. Det är det fortfarande. Han står väl som någon slags... Birger står väl som någon slags centralgestalt i Jägersros travvärld. Ja. Jag glömmer ju aldrig vrålet när han vann derbyt 68. Du var där den kvällen, eller den eftermiddagen. Ja. Stalin Imar, gul dress med blått och sen kom han och slog han honom på slutet. Ja. Jag tror det var 3-4 tusen människor som grät den eftermiddagen. Människor som aldrig har gråtit för de grät alltså av glädje när Birger vann den eftermiddagen. Björn. Safari the Great. Ja, precis. Så. Vi behöver inte säga mer. Nej. Vi gråta lite. Ja, vi gråter. Hur det här... Det är musiker. Det är många musiker som är intresserade av hästar. Jag vet, var inte derbyvinnare Rex Håleryd? Var väl Dompan och Lasse Samuelsson som ägde den? Just det. Stalldur hette det. Ja, det heter det, ja. Just det, jo, det är många musiker och artister överhuvudtaget. De är ju lite galna. De vill ha någonting att avlasta sig sin nervositet på. De är det hästar. Mm. Även ishockeyspelare och bordtennisspelare är duktiga också på hästar. Den här, det är en av de mer kända hästarna, att det heter Egoria. Jag har en bild på dig och Egoria. Det är en sån oerhört söt bild. På mig eller? Ja, eller på Egoria? Sådär alltså, men på hästen. Titta där va. Det är Egoria. Hon har precis blivit mamma där va? Ja just det, jag vet inte vilken avkomma det, men det är många år sedan, det ser man ju på min... Brist på mage och lite insjunkna kinder och sådär. Men hästen är fortfarande lika vacker. Den äger, den står ner hos min före detta kära hustru. Före detta kära, min kära före detta hustru. Ja, just det. Ja. Förstår ni, i Vällingen. Fantastisk slump. Den var alltså på bild i Dagens Nyheter idag. Där de intervjuade med din före detta hustru angående Öresundsbrinn. Som vi ska tala om lite senare dessutom. Ja, ja, ja. Men jag tänkte du skulle berätta om när du repar med Count Basie. Jag hoppas med nästan. Ja, Count Basie och hästar, det är också intressant. Ja. Jag skulle göra ett tv-program i Stockholm med Dompan bland annat. Då, ett program om George Gershwin. Och så repeterade vi på förmiddagen på Cirkus i Stockholm. Och sen på likväl käkade lunch. Och sen när jag kom tillbaka från lunchen tillsammans med teamet och musiker. Så satt några... herrar på tredje, fjärde bänk inne på Cirkus. Det var inget folk i övrigt, men det satt några herrar där och så, precis när jag hade sjungit igenom en låt där, George Gershwin, så såg jag någon man som viftade med en käpp ner. Jag tänkte, jaha, då får man väl gå ner och titta. Så jag gick ner, då var det Count Basie som satt i salongen. Nästan Gud själv. Och lyssnade på mig, ja, det var ju Godfather alltså. Och så säger Count till mig så här, på engelska, men jag översätter till svenska. Ja, bra, tack. Så, jag säger. Så säger han så här, hur har du det med hästarna nu för tiden? Förlåt. Och du vet, det gick runt i huvudet. Jag sitter alltså Count Basie och frågar mig hur jag har det med hästarna. Jo, tack, bra, sa jag. Och då tänkte jag ju snabbt, hur har du det själv? Så jag visste att Count Basie var väldigt intresserad av ridhästar. Så galopphästar i Amerika. Han hade ett gäng hästar då. Som någon hade tipsat honom. Visst, så hade någon tipsat honom om att i hans programmationbolaget i Sverige... Jag hade hästar och tyckte han var väldigt roligt att driva med mig, låtsas som om han kände till mina stackars hästar, Goria och Fluxus. Han hade hemskt roligt själv. Vi ska prata mer sen, men vi ska säga så här att vår ordinarie röst på stallbacken, Lydia Capolicio, hon har semester den här veckan. Och, men vi har en fullgod vikarie, Johan Hedenberg, och han har undersökt hur det är med skrockfullheten i travet. Och det får ni svar på mellan avdelningarna 2 och 3 som kommer här. Vi kastar oss över V75s andra avdelning därmed, och jag ska be att få hälsa Thomas Nilsson välkommen till kommentatorskytten Thomas, som inte räckte till med split even, men här som kommentator Thomas är du alltid en vinnare. Det värmer att höra det. Sommardag i Malmö, strålande väder. Hur är banan, Thomas? Ja, med tanke på att almanackan inte visar sommar så tycker jag att det är fantastiskt fina förhållanden. Banan är möjligen något lös som kan vara till besvär för någon enstaka häst, men i stort sett perfekta förhållanden. Vi har ett storlopp här, 11 hästar med, distansen 2140 meter, och favoriten heter Chessiran, har nummer 6, har ett så kallat springspår alltså och är felfri från start. Hon kommer störtande här men var inte snabbast, för det är nummer 7, Darlene Lobelle. Björn Larsson, Bruno Julkusk som tar hand om ledningen före 6 Chessiran. Andrahandsfavoriten, mycket klar sådan, det är nummer 1, Tina Kivin, som fick det besvärligt. Hon hade innerspår från start och ni ser henne som fjärde häst på innerspår med en lila klädd Lars Thornberg. Det kan bli en fälla för henne det. Ja, det är ju så att
vi vet också att Darlene Lobel ledde senast på V75 och då stannade hon ganska rejält till slut, så att risken är väl att de hästar som sitter invändigt och har henne som rygg kan få problem senare i loppet. Första 500 meterna, drygt 1.18 på väg ut i spåren. Nummer 3, Aida Redgård, en riktig rysare som inte kommer att räcka till. Det är en hundraåtsare. Jag tror att Olga Bengtssons största ambition här är att komma ner i andra spår. Det måste vara tråkigt när man hamnar i de lägena, Thomas. Ja, verkligen. Och det här i sin tur ställer ju också till problem för dem som du tyckte sig sitta i fina lägen. Det är ju risk för att det får bli så att den som vill vara med i det här loppet får ge sig iväg kanske ett par hundra meter tidigare än vad som annars hade varit nödvändigt, i och med att förmodligen Aida Redgård kommer att stanna där i dödens. Och kommer ju då samtidigt, Thomas, att ge favoriten Chesiran en bra lucka. 1.18, drygt första varvet, jämnt tempo där framme. Det är nummer 3, Aida Redgård, utanpå ledaren. Som andra häst i andra spår sitter en annan rysare, nummer 11, Persika Fager. Det är bakom en grön och röd kusk. Det är Pia Gustafsson med nummer 2, Paulina V. Andras favoriten Tina Kivin, fortfarande hermetiskt instämd fjärde par utvändigt. Hur ska han bära så att hitta ut? Ja, han har ju hästar utanpå sig som förhoppningsvis ger sig iväg snart, och på det viset så har han en möjlighet. Han kan också hoppas på att komma ut i rygg på Thomas Uberg som sitter tredje invändigt, i och med att nu stannar Aida Redgård. Nu är det attack bakifrån. Första attacken kommer från 11, Persika Fager, tillsammans med 2, Paulina V. Där framme fortfarande Darlene Lobel med längder till godo. Chesiran har flyttat ut sig i banan. Är nu framme som 2, snett utvändigt om Darlene Lobel. Vi har i Paulina V i tredje spår. Vad händer där bakom? Tina Kivin ser ni fortfarande på innerspår. Kanske kan smita ut där, men har ju en bra bit fram. 300 meter återstår, upploppsklockan ringer snart. 7, Darlene Lobel, 24-åtsare, har kontroll på det just nu. Chesiran är där i andra spår, i tredje spår Paulina V, och sen kommer Tina Kivin ut i banan. Mitt på upploppet, Chesiran har grepp om det just nu. Tina Kivin kanske försöker, Paulina V försöker, men Chesiran har fått loppet och kommer kanske greja det igen. Flera hästar är på gång ut i banan, men det räcker inte fram. Det blir seger här för nummer 6, Chesiran. Det är jättebra vad hon gör det. Andra raka V75-segern även för henne. I sulken, Carl-Erik Lindblom. Tvåa blev fint spurtande 10, Haninalan, och trea nummer 1, Tina Kivin. Vinnar åt sig 2,93. Platserna 12, 14, 14. Tiden är 17,7. Och V75-värdet är nu 59 kronor. Ska ni vara med på det, ska det vara dubbelslag på 6 till att börja med. 6, 6. Skrock. Eller som det står i uppslagsböckerna. Vidskepelse. Övertro. Hur pass skrockfulla är vi idag egentligen? Jag vet inte. Men du kanske är en sån som inte gärna går under en stege. Eller så kanske du spottar ut 3 gånger varje gång du ser en svart katt gå över gatan. Inte varje gång. Det händer att jag kan typ köra med samma handskar om jag har vunnit något stort lopp eller något sånt där. Eller samma glasögon som har gått bra i något lopp. Då händer att jag sparar dem och kör in när det är stora lopp och sådär. Jag tror inte på sånt skit. Ja, jag är skrockfull. Det händer ofta att jag byter handskar när det har gått dåligt, eller jag kan till och med byta dress. Jag tror inte på sånt skit. Jag har varit lite grann förut, men inte nu längre. Jag har inte tid och orkar inte hålla på med sånt. Då gör vi klart för V75s tredje avdelning, ett av dagens absolut bästa lopp i gulddivisionen. Startbilen har kommit ut på banan. Här hittar vi bland 10 hästar, bland annat nummer 10, Bålets Igor, som tillsammans med nummer 9, Nilema Pearl, gör intressanta starter. De här två tillhörde ju toppen i en jättefin 4-åringskull förra året. De ska möta de äldre snabbloppshästarna för första gången nu, Thomas. Ja, det ska bli mycket intressant att se hur de klarar sig. Det här är ju bakom Ina Skott och Kopia. Ja, de två, det finaste stoet och den bästa hingsten. Och det är alltid intressant att se när de tar klivet in i den mycket, mycket tuffa gulddivisionen. 2100 meter är loppet och startbilen släpper fältet. Snabb ut i banan, inte oväntat, nummer 6, Win Banes, som får svar invändigt av 4, King Somoli. Win Banes är flygande och in i kurvan så är han först. Ledningen för 6, Win Banes, före 4, King Somoli. 9, Nilema Pearl, och 10, Bålets Igor, hade alltså spår i andra ledet och sitter alldeles i slutet. Allra sist är nummer 7, Springtime Gelj. En väntad inledning på loppet, tycker jag, Thomas. Ja, det får man ju säga. Det är ju naturligtvis omöjligt för
Nilema Purdebull Seger att skaffa sig något bra läge i det här loppet, utan de får verkligen jobba för sina placeringar framöver här. Lite bättre än 1.14 första 500 meterna på Wind Banner, som alltså fick sin favoritposition relativt smärtfritt. Fyra King Somali sitter i ryggen, svartklädd kurs Karl-Erik Lindblom. Där bakom som trea på innerspår nummer 3 Snabb, en av förgrundsfigurerna. Utvändigt får nummer 8 Bon Freight en otacksam uppgift att dra fram nummer 1 Big Spay, blå kusk. Lillebror Eriksson som vann V75 på Örebro sist. Ja, han hade ju ungefär samma löpning då och avslutade väldigt bra, och han blir säkert inte att leka med idag heller. Min klocka bekräftar att tempot är runt 1.17-1.17,5 första varvet på Wind Bonus. Ganska jämnt tryckt där fram, och det blir tufft för bakhästarna att ta någonting. Vi ser tredje från slutet på innerspår, Nilema Pearl. Näst sist vit och röd kurs P.O. Pettersson med nummer 10 Bonus Sigur, som är klar sträckfavorit. Ja, det här, han har en tuff uppgift här de sista 700-800 meterna om man ska runda det här fältet. Vi vet ju att han är strålande bra och han kommer inte göra bort sig. Nu är han på gång. Loppets favorit 10, Bullet Sigur, kommer ångan i tredje spår. Kommer att locka ut nummer 1, Big Space, som är ute i tredje spår. Bullet Sigur som kommer därmed att få draghjälp in på upploppet. Det är full fart på det hela nu. 500 meter kvar, 6 Wind Banes. Bon Freight har lite problem. 4 King Somali i ryggen på ledaren. Big Spay fram då i tredje spår i ryggen på Big Spay. Alltså nummer 10, Bullet Sigur. Nilema Pearl nu sist i mål. Förlåt, sist i fältet. Hon kommer att få problem att hinna fram. 300 meter kvar, upploppsklockan ringer snart, nu avgörs det. Wind Banner ser fortfarande kanonfin ut där fram i ledningen, så sticker Dan Widegren undan, ropar på sin häst. Big Spay jobbar på utvändigt, så kommer då Bole Sigur med den sista frågan. 100 meter återstår, det är Wind Banner, Big Spay, Bole Sigur, så ser det ut, men det kommer att bli seger för gamlingen i gänget. 6 Wind Banner vinner det här loppet, en dryg 4-åtsare. Han vinner före nummer 1 Big Spay och 10 Bole Sigur. Bullet Sigur som vi ser i ringen här nu, han gör ju ett kanonlopp ifrån kön där han tvingas att runda hela fältet, och när han nu för första gången ger sig på de här riktigt bra hästarna, så har han ju naturligtvis inte alls lika lätt att rå på dem som tidigare, och han fullföljer hela vägen strålande in i mål, men det visar sig ändå att det är ett par stycken som är något bättre, och det tar en tid för honom att växa in i klassen. Vinnaroddset på Wind Banner blev 4.31, platserna 16, 19, 14 och tiden 1.16,0. V75-värdet upp till 168 kronor, och det ska alltså inledas med 3 raka sexor. Ja, ett sexet program där. Bullet Sigur var alltså trea i det här loppet, och Bullet Sigur var också det rätta svaret på förra veckans tävling, som så många också hade svarat. Och det var alltså han som blev tvåa i förra årets derby efter Ina Scott. Och den som vinner den första Parisresan, resan till Prix d'Amérique, är Gunn Hansson, Falsterbovägen 58 i Höllviken, nästgårds. Dessutom får hon en fin litografi av föreställande Bullet Sigur. Den står där bredvid Östen. Utförd av Kristina Krum och skänkt av Bullet Sigurs, det var svårt att säga, Bullet Sigurs ägare Bengt-Åke Angel. Vi bugar och tackar, framförallt gör väl Gunn Hansson det. Den här veckans tävling går vi över på snabbt, och den ser ut så här. Det är ännu en rasande upploppsstrid som vi ska få bevittna. Och det är Solvalla i maj 1993, förra året. Och som ni förstår så är det alltså elitloppet. Och frågan är alltså, vem är det som vinner det här loppet? Vem är det som vinner det här loppet? Och när ni tror att ni vet det, så skriver ni svaret på ett vykort. Skriv gärna ditt telefonnummer också, för det börjar bli lite bråttom av de här Parisresorna, så vi snabbt kan kontakta er. Och så skickar ni vykortet till Team Hjälbe 163 19 Spånga. Alltså till vinnare Team Hjälbe 163 19 Spånga. Ja, du Östen, det var mycket om Jägersrovägen. Mm. Som sagt, du har ägt hästar som har gått bra, du har fött upp hästar. Mm. How Nice som har gått mycket bra i V65. Och tjänat ett par 300 000. Ja. Har du spelat mycket också? Nej, jag är dålig. Det är det? Jag var väldigt dålig. Ja, en gång har jag vunnit. Mm. Det var Gunnar Nordin som av någon orsak som jag inte minns skulle köra Ägoria i någon final här nere, bronsdivisionfinalen. Mm. Och det var så att jag och min hustru då, vi skulle åka till Rådhus samma dag.
Så jag smällde in ett visst antal hundralappar eller vad det var. Och hästen går och vinner och går 80 gånger pengarna eller sånt där. Så vi satt där och tänkte, hur gör vi? Vi kan inte ta pengar med till råd. Mm. Så vi åkte ut till Sturup och så sa vi till tullkillen där ute, kan inte du ta hand om de här pengarna medan vi är på råd en vecka? Så tullen tog hand om pengarna på utresan. Sen kom vi hem så var pengarna där hos tullen. Så hade vi det. Enda människor som har fått pengar av tullen, måste jag erkänna. Vi fortsätter så här. Vi ska faktiskt höra dig sjunga också. Ja, det visste du inte om, men så är det. En av mina absoluta Warnerbring-favoriter, det är en låt som heter Om himlen och Österlen. Men nu är det dags för avdelning 4 av 5. Och du, under tiden kan du väl fundera ut en dagens dubbel. Ja, under tiden så vi kör avdelning 4 och 5. Ja, V75 har alltså börjat med 3 raka 6 när det nu är dags för den fjärde avdelningen. Det är ett klass 3-lopp. Distansen är 2640 meter och favoritskapet delas mellan nummer 7 Leppen och nummer 2 Rock'n'Roller. 7 Leppen är sträckfavorit, men här på Jägersro är faktiskt nummer 2 Rock'n'Roller och Roger Grundin favoriter. 2640 meter och klass 3, Thomas, det är en ovanlig kombination. Ja, det brukar inte förekomma så ofta i just det rikstutusammanhang, och det har väl gjort också att klassen på det här loppet är betydligt lägre än vad det normalt sett är i klass 3, där vi brukar få se väldigt många välmeriterade hästar. Jag ser det här som ett otroligt svårtippat öppet lopp. Startkommandorna är igång. Och de är iväg. Det är alltså lång väg hem, drygt 2,5 varv, och vi hade en bra start från nummer 7 Leppen som är på gång ute i banan. Det var nummer 5 Sonfeld som tog sin galopp från start, de övriga 11 är felfria. Snabbast första biten var nummer 4 Mercy, röd och vit kusk Tommy Zachrisson. Han har i sin rygg nummer 6 Desert Oil, Per-Erik Eriksson, och så fram i spåren då sträckfavoriten nummer 7 Leppen, som normalt sett körs av sin tränare, en amatör, men som har skicklige Karl-Erik Lindblom i sulken idag. Leppen på väg mot ledningen som han får där. Resten är på väg upp mot första 500 meterna som har öppnats på 1.19. Ja, nu är det ju risken att det kommer att hända väldigt lite här på, eftersom att en av favoriterna har fått ledningen, och då är det inte historiskt att någon vill attackera bakifrån. Så är det då första attacken som kommer, det är nummer 3 Secret Drum och Micke Andersson, Karlstadpojken, som är på gång. Ja, i och med att tänk på att det är så otroligt lågt, så är det ju stort sett omöjligt att kunna vinna loppet från en köposition, så att det måste hända någonting bakifrån väldigt snabbt här, annars så är det de främsta hästarna som gör upp om det här. Helt annan fart på det då när det är ett varv kvar. Det är nummer 7 Leppen med 6 Desert Oil utvändigt. Så är det 3 Secret Drum som har problem där inne i kurvan. Han blir hängande i tredje spår, Thomas. Ingen lustig position. Nej, men samtidigt får man ju ge honom en premie för att han åtminstone sätter fart på den här tillställningen. Det var galopp under tiden för 10 Chetong Way. Här har ni då när det är 700 meter kvar. Leppen tuffar på där framme. Desert Oil hänger utanpå ledaren. Det är alltså Secret Drum i tredje spår, hästen som får loppet. Det är ju nummer 1 Flör Hornsjö, en 6-oddsare som sitter bra med som fjärde häst där. 4 Mashy också med där, och som sjätte häst, annars favoriten Rock'n'Roller som galopperar. Galopp för Rock'n'Roller. Vad händer där bakom, fram i banan, bland annat också nummer 9 West Karel, lila klädd kusk. Flör Hornsjö har lyfts ut i banan. 7 Leppen är där, 6 Desert Oil, 4 Mashy som brukar vara olivillig sista biten försöker. Och ser också full attack från 1 Flör Hornsjö ännu längre ut, nummer 9 West Karel. Många med chanser när hästarna närmar sig upploppet. Här kommer de. Ja, nu är det väldigt många trötta hästar och stumma ben, och vi får väl se vem som har bästa moralen. Flör Hornsjö just nu, men West Karel är på gång ut i banan. En 13-åtsare ännu längre ut, en riktig rysare, nummer 8 Iglo Pam. 9 West Karel, 8 Iglo Pam. Det hårdnar till in mot mål, men seger här till nummer 8 Iglo Pam. Han kommer från Kalmar, körs av Lars Högström och står just nu i nästan 18 gånger pengarna. En överraskning här. Som tredje häst utifrån räknat så har ju andra favoriten Rock'n'Roller kommit tillbaka igen efter sin galopp. Men det blev så trångt så att han tappar aktionen igen och galopperar som kanske en moralisk vinnare i det här loppet.
Tredjeplatsen istället till nummer 6 Desert Oil, eftersom både ett Fleur Hornsjö och två Rock'n'Roll galopperar över mållinjen. Vinnar också på nummer 8 Iglo Pam, 17 och 29, platserna 41 36 41, tiden billiga 1 21,0, och bortglömde Iglo Pam höjer V75-värdet till 3283 kronor. Rätta raden 6 6 6 8. Jag tror inte på sånt skit. Om jag berättar det så tappar det sin effekt, den där skrocken som jag har, så därför berättar jag inte. Jag tror inte på sånt skit. Förr i tiden när jag körde lopp så jag varken åt eller rakade mig eller gjorde någonting. Men numera så har man blivit lite mer rutinerad, så nu både rakar jag mig och äter så mycket jag kommer åt. Det får du räcka. Ja, det var det värsta. Ja, jag vet inte hur det är med Nilssons mathållning, men jag kan tala om för er att skägg igen i alla fall lite grann idag. Här har vi hästarna nu i V75 avdelning 5. Vi har två strukna, nummer 3 Actona och nummer 11 Eurotara. Och här har vi V75-omgångens mest sträckade häst idag, nummer 7 Västerbo Bahia. Hon har ett besvärligt startspår bakom startbilen, långt ut bakom vingen. Men hon har kanonform för dagen och Per Lennartsson i sulken. Hon är ju nedstryken i ett tack, så att hon har ett sjätte spår och det är inte så tokigt. Startbilen släpper fältet och här kommer då Grace Sun stormar ut i banan. Enligt Grace Sun nummer 4 Silver Kellyman klart snabbast. Sprintar 6 Grace Sun och Björn Larsson till ledningen. Västerbo Bahia har kommit tufft till där ute som väntat. Har det tredje spår en bit in i kurvan, men i alla fall ner i andra spår där. Och jag undrar, ja, vad gör man i det läget, Thomas? Ja, jag skulle tro att han kommer att sätta sig still så fort som möjligt. Jag tror inte det är utsiktsfullt att köra för ledningen i det här läget. Utan möjligtvis hoppas att någon bra häst attackerar bakifrån och kan avlösa honom. Hästarna har fått första 500 meterna där. Jag har igen 16 på min klocka. Grayson ligger ju på där framme. Pullar som man säger. Hur mycket tappar hon på det? Ja, hon tappar väldigt mycket kraft på det. Normalt sett, det finns vissa hästar som klarar av och pullar hårt. Men de allra flesta har en klar nackdel av det. Ryggen på ledaren nummer 4, Silver Kelly, och så får då jättefavoriten 7 Västerbo Bahia går den tunga vägen utvändigt. Nummer 2 som sitter på innerspår där heter Chichi. Körs av Lutfi Kulgini där utan på nummer 10 Flower Pesh, Carl-Erik Lindblom. Så ser det ut när vi får den första attacken från nummer 5 Jogi Löstorp, en sån här häst som ska gå hela vägen. Men han kommer inte fort och det är frågan om det ens är lönt att släppa ner honom, för att då blir han ganska snart ett rundningsmärke för favoriten, utan risken är att han får hänga kvar där ute. Lite bättre än 19 tempot första varvet. Hästarna inne på sista rundan då. Grayson har lugnat ner sig lite grann där framme. Jogi Löstorp, precis som Thomas sa, blir hängande i tredje spår. Titta bakåt för att hitta någonting allra sist. Har vi nummer 12, Dobina T. Där har vi dem då när det återstår drygt 700 meter. Och en attack kommer från den här Dobina T som vi har sett i V75 flera gånger. Full fart på tillställningen och Grayson nu under tuff press från 7 Västerbo Bahia. Jogi Löstorp är tapper i tredje spår. Bakom smyger 4 Silver Kelly, nummer 2 Chichi har också sökt sig ut i banan. In i sista kurvan. 6 Grace Sund, det är en sexåtsare det. Där har vi 1 Smoky Lindflower. Där är 4 Silver Kelly, ryggen på ledaren. Många med chans, full attack ut i spåren då, bland annat från 12 Dobina T. Nu är de på gång, upploppsklockan har ringt, här kommer de. 6 Grace Sund tillsammans med 7 Västerbo Bahia. Per Lennartsson tittar sig ut, har slagit innerspåret och kommer 12 Dobina T med en sista fråga. 2 Chichi söker lucka där bakom. 7 Västerbo Bahia jobbar undan, 12 Dobina T närmar sig, men det kommer inte att räcka. Nej då. Favoriten här i den femte avdelningen gör sin plikt. Hon heter Västerbo Bahia, kusken heter Per Lennartsson. Två av led nummer 12 Dobina T och tre nummer 2 Chichi. Vinnar oddset på favoriten 2 och 23, platserna 14, 27, 21. Observera styckningarna på nummer 3 och 11. Värdet 4 056 kronor. Ja, stiger lite i alla fall, pojkar. Det är dags för de rätta lottoraderna. Och logiska som vi är så börjar vi med lotto 1. Och det ser ut som följer. Rätta raden 3, 9, 13.
18, 19, 21 och 26. Tilläggsnummer 5, 11, 20 och 30. En rad med 7 rätt ger 4,1 miljoner. 6 rätt och ett tillägg ger 36 000. 6 rätt ger 2500. 5 rätt 69 kronor och 4 rätt och ett tilläggsnummer 38 kronor. Och med sinne för vår logik så följer efter lotto 1 lotto 2. Och den rätta raden är 6, 14, 17, 20, 24, 32 och 34. Tilläggsnummer 8, 10, 12 och 28. Och det är ingen rad med 7 rätt utan 6 rätt med tillägg ger 30 000 kronor. 6 rätt ger 5 600 kronor. 5 rätt ger 127 kronor och 4 rätt och ett tilläggsnummer ger 46 kronor. Och efter lotto 1 och lotto 2 så är det alltid dags för jokerraden. Och jokerraden är som följer 1, 1, 2, 8, 5, 1, 5. Ja, tror att jag fick med allting. Stämmer? Allting rätt? Oh, jag är jättenöjd. Det är alltid så nervöst att läsa upp sådana siffror, för man vet liksom att genom att säga en siffra fel så kan man alltså beröva någon människa, någon miljon och ge den till någon annan som inte förtjänar den. Så är det. Vi ska prata lite med Thomas Nilsson och Hans Galinskog. Välkomna in i värmen. Tack så mycket. Vi ska prata lite om internationellt trav. Jag har nämligen gjort lite research och det visar sig att från den 1 januari så är Sverige i ett avseende fullvärdiga EG-medlemmar när det gäller travet. Där har man accepterat Sverige som fullvärdig medlem. Och det innebär naturligtvis, Hans, att nu öppnas Europa upp för svenska travar. Ska vi vinna ännu mer pengar? Åtminstone kan man ju hoppas det. Vad som definitivt är klart att det kommer att finnas arbetstillfällen för hästfolk, tvåbenta, över hela Europa. Jag utgår från att det också kommer att leda till att våra fyrbenta aktörer kommer att resa mer framöver. Och det är klart, det finns mycket attraktiva prispengar i framförallt Frankrike och Italien, men även i Tyskland. Mm. Och det kommer att bli ännu bättre prispengar i Tyskland framöver. Och vi har så bra hästar att vi hävdar oss utomordentligt väl internationellt. Under många år har ju svenska tennisspelare rest jorden runt och även i, jag menar, och framförallt i Europa då, och tjänat grova pengar. Och det är, jag har upplevt bara att de har blivit hyllade och applåderade. Men hur är det med hästar och kuskar, Thomas? Är det lite mer njukt där när man kommer och tar prispengar? Jag vill väl säga att när man som travtränare och kusk reser ut i andra länder så blir man väldigt väl bemött av kollegor och folk på stallbacken och så. Men det är klart att samtidigt har man ju en känsla av att när våra framgångar blir för stora så lite grann upp i hierarkin så är det inte lika populärt. Det här beslutet nu som är EES-avtalet med EG, det talas om en viss fördröjning fram till den 1 juli, men där sägs liksom att alla ska få tävla. Så när man har avsatt vissa delar av prispengarna för inhemska lopp, avgångslopp och derbyn och så vidare. Så man enades om att 40% av pengarna skulle stanna inom landet och 60% skulle vara öppet för alla att tävla om. Men fransmännen har omedelbart sagt att det gäller inte oss, för vi har en egen ras och där ska man bara få tävla om 11% av pengarna. Är det typiskt franskt? Ja, det tycker jag. De är ju chauvinistiska i alla sammanhang och även här. Och det är klart att det leder väl i sin tur till att det finns en risk att det blir motaktioner från andra länder. Jag vet, danskarna har protesterat. Mm. Nu hävdar även italienarna att de har en egen ras. Mm. Och det gör ju naturligtvis att det här inte slår igenom fullt ut. Och det är ju naturligtvis fransmännens fel så här långt. Sverige, Sven, och de övriga nordiska länderna är överlägset bäst i Europa på att ta hand om gäster. Och här i Sverige tar vi emot våra gäster med öppna armar. Till exempel alla hästar, kuskar och folket runt elitloppshästarna som vi såg en glimt av tidigare. De inbjudna har sina omkostnader betalda. Medan till exempel Queen Elle, när hon nu reser ner till Paris för att vinna Prix d'Amérique för andra gången i följd, hon får stå för alla sina kostnader själv. Men det har hon råd med. Ja, det är klart hon har. Man kör ganska mycket pengar. Ja. Vi får väl se, för eventuellt kommer det här upp i EG-domstolen när man ska avgöra det här. Och det gnys ju på en andra håll också. Liksom, tyskarna tycker att det är fel att holländarna kommer att ta deras pengar och så vidare. Så vi lär väl få återkomma till det internationella travet och se vad som händer. Östen, är du klar med din dubbel nu? Du skulle tippa en dagens dubbel. Ja. Jag vet inte riktigt. Första du får dra den snabbt, så får jag bråttom. Ja, touchdown eller möjligen Great Border, men jag tar touchdown för den är ju favorit. Okej, touchdown. Jag fick nämligen 100 spänn där jag ska spela. Ja.
enkelrad i bägge, va? Mm. Så andra loppet då ska vi ha, ska vi säga. Jag tänkte på Fagersund, för jag är Fager och du är Sund. Alltså det blev nummer 7 Fagersund. Det är det världsrekord alltså. Klart va? Okej då, vi får se hur det går för Östen i dagens dubbel. Ja. Avdelningarna 6 och 7 följer nu. Ja, då är vi tillbaks på banan. Det är dags för den sjätte V75-avdelningen och samtidigt dags för ny spelform. Det är dagens dubbel, där mest sträckade hästen är nummer 3, Mirak Nygranne. Kommer från Kalmar och körs av Börje Johansson. En hederskille som alltid gör det bra. Andrahandsfavorit på sträcken är nummer 13, Touchdown. Står 20 meter efter, körs av Tommy Magnusson. Touchdown som faktiskt har spelats till favorit här utav patriotiska hemmalaget. Har ett tufft utgångsläge 20 meter efter Mirak Nygranne. Loppet är 2640 meter, 2,5 varv med andra ord drygt, och 14 hästar är med. De är iväg. Mirak Nygranne prickar starten perfekt och är på väg mot sin favoritposition i ledningen. Det är kort galopp från start för nummer 4, White Week. Touchdown, sist i bild nu, får naturligtvis öppna lugnt med en kille som kan gå hela dagen. Fram ut i spåren då från startvolten nummer 6, Golden Sund, Björn Larsson. Mirak Nygran, en tuff herre som har vunnit från tråkiga positioner, har hängt utan på ledaren och ändå grejat det. Nu har han alltså sin drömposition i ledningen. Fram i banan nummer 7, Prins Amareus, som kommer att tvingas fram till ledaren. Trycker om en klocka. Första 500 meterna har konstaterat att det har gått lite bättre än en 20. Kanske runt pricken 20. Där har vi dem då. Två varv från mål. 3. Mirak Nygran i ledningen. Har 7 Prins Amadeus utvändigt i ryggen på ledaren. Sitter Johnny Takter med nummer 1, Excellence Bunter. Så kommer då attacken från kön från nummer 13, Touchdown. 1700 meter från mål. 13, Touchdown på gång ute i banan. Långsamt tempo där framme. Första varvet är en 20,5 har jag på Mirak Nygran. Och då förstår jag att Tommy Magnusson tyckte att han var tvungen att förbättra sig. Touchdown som 1500 meter från mål kommer att ha tagit sig fram utanpå ledande Mirak Nygran. Här har vi dem då. 1400 meter från mål. 3 Mirak Nygranne. Sträckfavoriten före nummer 13, Touchdown. I ryggen på ledaren 1, Excellence Bunter. En fin position bytte han till sig. Nummer 7, Prins Amadeus. Andra par utvändigt som vi säger. Ut i banan till attack då. Nummer 6, Golden Sund. Drar med sig sin rygg. Nummer 5, Fabian Rex. Betydligt bättre tryck på det här nu. Det är 3 Mirak Nygranne som nu har lite försiktig press av Touchdown. I ryggen smyger 1, Excellence Bunter. Den kan vi inte tro på. Där finns också nummer 7, Prins Amadeus. Och så har då 6 Golden Sund jobbigt utanpå ledaren i det hårda tempot. Upploppsklockan ringer snart. Favoriterna 3 Mirak Nygranne, 13 Touchdown. Det är nu det ska avgöras. Här kommer de. Mirak Nygranne rycker undan där framme. Touchdown försöker ut i banan. Börje Johansson hejar på sin häst. Touchdown gör det bra utvändigt men har lite problem med travet en bit där. Mirak Nygranne verkar ha kontroll på det 100 meter från mål. Så försöker också Excellence Bunter, men det kommer inte att gå. Här har Mirak Nygranne fortsätter sina framgångar på V75. Han fixar det här. Vinner den sjätte avdelningen, dagens dubbel, avdelning 1, efter ledning från start till mål. Nummer 13, Touchdown, grejer andra platsen före 1, Excellence Bunter. Vinnaroddset på nummer 3, Mirak Nygranne, 3,02. Platserna 15, 14, 34. Och V75-värdet är nu inför den sista avdelningen drygt 6 000 kronor. Ska ni ha tjänst i 7 rätt, ska ni ha följande siffror rätt. 6, 6, 6, 8, 7 och 3. Här har vi eventuella åter på dagens dubbel inför den andra avdelningen. Favorit är nummer 3, Wallace Pride. Dubbelslag på 3 ger åter 9 och 26. Annans favorit är finnen nummer 6, Lassiter. Drygt 15 gånger pengarna. Höga odds på bland annat nummer 12, Elite Kim. Och så då eventuella utdelningar på V75. Även här är nummer 3, Wallace Pride, favorit. På 7-1 med honom som vinnare, nästan 8,5 tusen kronor. Men över 100 tusen på till exempel nummer 5 och nummer 7. Och över 300 tusen kronor på nummer 12, Elite Kim.
Ja, då vet er alla förutsättningarna inför den spännande upplösningen. Det är dags för start i V75 avdelning 7, dagens dubbel avdelning 2. 12 hästar är med och här ser ni favoriten nummer 3, Wallas Pride, som körs av Olle Goop. Undrar ni varför Thomas Nilsson var så tyst i förra loppet, så berodde det på att min vän Nilsson förberedde sig för det här loppet där han kör nummer 9, Gameboy. En av de mera betrodda står just nu i knappt 8 gånger pengarna. Startbil som ni ser innebär att 8 hästar är i det första ledet bakom startbilsvingen. De 4 övriga i andra ledet, bland annat åren är 9 Gameboy. Distansen 2140 meter drygt, 2 var med andra ord, va? Och de är iväg. Här kommer Börje Johansson som vann förra loppet med Mirak Nygranne. Full attack från nummer 5, Goldie M. Det är galopp för nummer 2, Topaz Gel. Galopp också för 6, Lassiter. Goldie M laddar för ledningen och får ledningen för nummer 1, Carajo, med Uffe Norrby Sulkyn. Galopp där också för nummer 12, Elite Kim. Det var den där hästen som hade gett över 300 000 kronor vid eventuell seger. Så ser det ut när hästarna kommer upp mot första 500 meterna. 5 Goldie M, det är en 45-oddsare det. Har öppnat första 500 meterna efter en 16. Så vill Börje Johansson släppa ledningen. Gör det då. Favoriten Wallas Pride kom fram och frågade om man fick överta. Det är klart att man då släpper med 45-oddsare. Favoriten 3, Wallas Pride, i ledningen kommer att få nummer 7, Fager Sund, snett utvändigt. 5, Goldie M, får perfekt löpning. Det är som andra häst i andra spår, andra par utvändigt som vi säger, sitter en intressant häst. Nummer 8, Maggie May, med Lutfi Kogini, en häst jag gillar högt och rent. Och i ryggen på henne sitter just den där Nilsson med nummer 9, Gameboy. Så ser det ut när det är kört precis ett varv där. I en 18,5 har jag då galopperar plötsligt favoriten 2-3 meter. Ställer sig visserligen blicksnabbt, men inte och galopperar igen. Fungerar inte Wallas Pride, har haft 2 korta galopper där. Nu får inte galoppera en tredje gång, för då är han diskvalificerad. 7 Fager Sund tar över. Maggie May är där utanför. Goldie M har letats ut i banan. Gameboy bra med som sjätte häst utvändigt. Och nummer 1, Carajo. Där utvändigt också som fjärde häst i andra spår. Nummer 10, Sandy Bain. Fullt tryck på det då med 7 Fager Sund. Det är en 24-oddsare det. Vad händer där bakom? Maggie May sitter utanpå ledaren. Wallas Pride har ju en urtråkig situation i ryggen på ledaren. Här måste hända någonting för att han ska få luckan. Nummer 1, Carajo, letar också lucka. Där är Goldie M som inte är någon bjässe. Så är det Gameboy som försöker. Full attack också från nummer 11, Coquette Lepp. Här händer det mycket. Hästarna är i sista kurvan. 7 Fager Sund ger 3 Wallas Pride luckan ut i banan. Försöker 9 Gameboy ännu längre ut. Nummer 11, Coquette Lepp. Upploppsklockan har ringt. Här kommer de. Det är 7 Fagersund som rycker undan där framme. Ut i banan kommer Kokettläpp, närmar sig meter för meter. Så har också Wallas Pride fått en ny växel. 7 Fagersund kanske ställer till med en sensation här i den avslutande avdelningen. Ja, visst ser det ut så. Sticker undan med 2 längder där och har det klart. Han vinner. Seger här för nummer 7 Fagersund i sulkyn, hans tränare Björn Larsson. Så kom det då en överraskning till slut. Den här hästen ger nästan 24 gånger pengarna. 400 meter från mål är det full körning på flera händer. I tredje spår är bland annat på gång nummer 9, Gameboy och Thomas Nilsson. Och här, Thomas, har din häst chans. Ja, jag tyckte att det kändes rätt så bra här. Men så får jag mig en liten tryckare inifrån och blir av med mitt spår och tappar fart. Och därmed tycker jag att där försvann min chans. Sen håller han naturligtvis farten, men han kunde då inte tända om och öka en gång till. Utan fick finna sig och bli 4 i mål. Men segraren odiskutabel. Fager Sund ställer till med den här veckans största sensation. Och här har ni en bekräftelse på det. 2 bakom Fager Sund, nummer 3 Wallas Pride, 3 nummer 1 Carajo. Vinnar oddset 23 och 87. Platserna 62, 16 och 57. Det ger följande rätta dubbelkombination. För 3-7 betalas oddset 143,62. Och så kvällens V75-rad får ni här. För 7 rätt betalas 114 200. Ja, du smällde ju till och blev lite utdelning genom den här sista avdelningen.